Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag öppnar vi ytterligare en adventskalender och på agendan idag så är det Revolutions veganska kalender för 50 pund eller cirka 500-600 kronor beroende på vart du köper den. Jag har beställt den på superdrug.com som är Storbritannien, en stor sida i Storbritannien helt enkelt. Och förutom att jag har köpt den till mig själv så har jag också köpt den åt er. Så enda ni behöver göra för att vinna en sån här kalender själv är att kommentera på den här videon och min andra Revolution adventskalender video samt följa mig på Instagram. Det är väldigt väldigt enkelt. Så då kan du få chansen att vinna din egen sån här. Jag kommer att dra en vinnare i början av november så att ni kommer att få dem i god tid till december. Men idag ska vi helt enkelt öppna den här. Det här är en av de billigare kalendrar som jag öppnar i år. Den kostar 50 pund betalade jag för den. Och det blir ungefär 600 kronor då punden är ganska hög och svenska kronor ganska låg. Så jag tror att det är där någonstans ungefär ni kommer att hitta priserna på den. Om jag hittar en reklamlänk så kommer jag att lämna en ner i beskrivningen och då får ni gärna använda den givetvis. Men nu kör vi igång. Och innan vi kör igång så behöver jag någonting och det är en pincett. Det här är en sån här jävla kalender som jag inte kommer få upp med mina naglar. Så jag kommer behöva använda ett verktyg med det. Och det här är mitt verktyg. Så jag börjar helt enkelt här med nummer 1. Och där är det så mycket som en vit highlighter. Åh, yes! Nu ser jag redan någonting som jag älskar. De har gjort rött vid förpackningen i år. Så fin. Det här är en baked highlighter i färgen. Oklart. Det här är en baked highlighter i en ljus färg. Det här fick vi också förra året vet jag. Jag har öppnat den här på min kanal förra året. Men jag älskar de här miniprodukterna. Jag hoppas att vi får baked bronzen. För jag har faktiskt tagit slut på den sen förra året. För den är sjukt bra. Så himla kul. Första är alltså en highlighter. Två. Nej, nu blir det så här. Här är det tvåan. Där jag inte kommer hitta ett skit. Ett läppstift. Och det här är ett ganska nu läppstift ser det ut som. Även om inte förpackningen säger så. Älskar de här varianterna på läppstift. Jag har flera stycken som jag använder flera stycken gånger i veckan. Som jag tycker jättemycket om. Formen är väldigt, väldigt behaglig. Och väldigt snygg liksom. Så den här gillar jag verkligen. Snygg färg. Bra sätt att börja med. Jag gillar att de har bytt färgerna på förpackningarna i år. Så himla nice. Två, då är det tre. Den är här längst bort. Ska vi se. Oj. En läppenna som kanske är matchande då. Återigen, röd i förpackningen. Goals. En väldigt, eller är det här en eyeliner kanske? Medium brown. Det här är nog kanske en ögonbrynspenna kanske. Men det är i alla fall medium brown står det på. So nice. Älskar verkligen förpackningarna. Det har de gjort bra kan man säga. Fyran. Nu ska vi se. Här är det någonting igen i en sån här liten variant. Det här är baking powder. De här har jag faktiskt inte testat. Baking powder-grejerna. Så den här har jag taggat på. Jag ligger lite efter i Revolutions släpp på senaste känner jag. Så jättekul. Den där är jag taggat på. Det kommer vara en del minisar i den här. Och det är inte så konstigt för den kostar bara 500-600 kronor. Så att jag förväntar mig inte att det ska vara massa full-size produkter. Som i den andra kalendern jag öppnar från Revolution. Där det är bara full-size produkter. Så man får inte glömma bort priset vad man faktiskt betalar för det. Vad var det nu det där då? Det där var 4. Då behöver jag nummer 5. Alltså du vet det här är ju inte min grej. Här är 5an. Hoppas att ni ser när jag gör så här. Jag tror inte att ni gör det. Åh, den här fick vi förra året också. Skitdålig. Det här är alltså deras eye primer. Och den här är värdelös. Rekommenderar inte. Jag vet att det är många som tycker om den här. Men jag tycker inte om den här. Jag får den inte att funka. Eye primer. Nej. Will not keep. 6. Åh nej, varför? De här jävla småborstarna, förlåt. Men vem använder de här? Min systerdotter kommer få de här. Fan, då kommer det komma fler såna här. Jag hade hoppats att de slopade miniborstarna i år. Jag förstår att en del människor tycker om det. Jag försökte lägga dem i handväskan och sånt och tänkte att jag använder dem. Men alltså nej. Så min 5-åriga systerdotter kommer få dem om det blir fler alltså. Ska vi se vad var det där? Nummer 6. Nummer 7. Oh, jag la den på marken. Det här är ett genomskinligt läppglans som är faktiskt riktigt, riktigt bra. Den har jag faktiskt gjort slut på från förra året också.
möjligtvis att det ligger en slatt någonstans, men jag har varit där sjukt mycket. Väldigt bra formula tycker jag. För att lägga glas, kladda inte, alltså det är fortfarande ett läppglas, men det är inte så att det känns goopy eller lägger sig i alla små hörn och så. Super nice, det var kul att få igen tycker jag. Sju vad det är. Wetta, en enkel wetta. En liten skitpensel. Synd, för alltså jag ska visa, de här små penslarna, den här lilla här, den hade varit perfekt för att göra ett cut crease, men alltså jag kan inte. Det är liksom så här, så för själva. Den här är bra, om de hade kunnat göra liksom borsten alltså lika lång till liksom. Men de, det blir inte bra, inte alls faktiskt. Vad sa jag att det där var då? 8, då är det nummer 9. Åh, alltså jag tror att ni är många som skulle kunna uppskatta de här grejerna. Det är bara det, också att jag har haft det här är mitt tredje år, det känns ganska liknande. Åh, ett till läppstift, kul. Nu ska vi se, den här färgen ser också väldigt bra ut, lite rosigare. Åh, yes. Den där kommer jag älska forever. Det känner jag verkligen på mig. Den där du, läppstiften kommer få vara kvar allihopa faktiskt. Gud, jag har glömt vad det där var. 9, ni hör ju, jag har ju minne som en guldfisk. Här är det 10. Är en liten mascara kanske? Brow gel faktiskt. Oj, en liten brow gel. Är den clear? Ja, den här kommer jag 100% att spara. Det är en liten brow gel med en jätteliten pensel. Ska vi testa den? Okej. Den där ser jag fram emot att testa lite mer. Den lägger jag direkt i min lilla sån här everyday-låda. I'm so happy now. Den var bäst hittills. Älskar brow gels. 11 eller? 11 är här nere. Nu ska vi se. En liten palett. Åh jävlar vad så rött. Jag ska bara få ut den. Story of my life. Åh jävlar vilken gullig. Åh. Kolla. Jättefin. Kommer 100% att spara. Jag önskar att de släppte fler. Det här är mini eyeshadow palette. Alltså tänk dig det här formatet. Men med massa olika. Lite såhär regnbåge, lite blått, lite grönt. Det är ett vinnande koncept revolution. Kör på det. Jag ger dig det gratis adviset. Mycket fin. Den var jag taggad på. Åh. Nu glömde jag bort vad det var. 11. De där två luckorna. Där har vi det. 12. Den är här. Är det en spegel som jag tog i? I och för sig så använder jag den fortfarande varje dag. Typ, men ja. Det är en spegel. Jag kände igen det på storleken. Jag har faktiskt min sån här från förra året. Fett fin dock. I min handväska. I den handväskan som jag använder varje dag. Det är inte så dumt. Jävlar vilket fint glitter jag har på ögonen idag. Det är inte så dumt att ha. Jag tycker bara att det är lite tråkigt att få i kalendern sådär. 12. Då är det dags för 13. Då är det nog något lite sån här guldepris igen. Ja! Det är bronsen! Nej! Det är en bronser, men det var inte den bronsen jag tänkte på. Det var en baked bronzer som jag har älskat. Den här bronsen ser dock lite varm ut för mig. Men väldigt fin. Alltså jag älskar förpackningarna. Att de har gjort de gula. Förra året var de svarta. Tror jag. I like it. Vad sa jag nu då? 13 var det. 14. Det här är garanterat en liten skitpensel. I can promise this. Yes. En snedskur och rakt. Det tror jag inte vi fick förut. Den här ser fett bra ut. Hård, fett smal. Den här ska jag spara. Okej, den här kan man ju göra perfekta brynstrån med. Även om den är kort. Det kan jag lova. Den där ska jag ha kvar. Den ska jag också lägga någonstans. Bra. Nu blev jag ändå lite taggad. 15. Highlighter. Highlighter. Det här är Pressed Highlighter. From Makeup Revolution. Ser. Åh, luktar pess. Ska jag swatcha? Ska jag ha den här kvar verkligen? Jag måste. Jag vet inte hur många kalendrar ska öppna än. Jag kan inte ha 60 nya kategorier. Eller sminkgrejer i varje kategori. Så jag får faktiskt vänta med swatchen. Men den såg sjukt fin ut. Och något får ni väl lämna tills när ni öppnar den här själva. Sedan är det ett lip gloss, I believe. Oops. Lip gloss i en jävligt snygg färg. Den här kör vi på. Ah. Jag gillar hur jag bara, ska inte öppna något för att jag ska ha så mycket. Ah. Okej, hur fin var den här färgen? Den stoppar vi också i everyday drawer. Känns väldigt lyxigt faktiskt.
Alltså ganska tjockt typ, utan att kännas jobbigt på läpparna. I like it. Vad var det där då? 16. Mm. I love that one. Den där kommer jag använda, det känner jag. Nu ska vi se. Här nere är det ett litet rouge. Ett pressed blusher. Och den här har också varit hur fint som helst till det här. Det är typ en sån här broscha på mig. Alltså jag älskar förpackningarna. Mm. I love it. Så beautiful. 17, 18, 19, 18. Oh, läpppenna eller kajal blir det nog det här då. Varför står det inte? Här står det bara black. Det här är nog en kajalpenna. Svart. Svart som NASA. Och NASA är alltså natten, för er som inte lyssnar på mig. Vad sa jag att det där var? Var det där 17? Nej. Var det där 18? Ja. Det kan ju inte vara den. Den öppnade jag ju nyss. 18, 19. Ooh, liquid highlighter? Eller? Liquid highlighter, jävla vilken fin färg. Okej, de har faktiskt steppat upp sitt game från förra året. Jag vet inte riktigt, jag kommer inte ihåg riktigt exakt vad som var i, du vet, det gör man inte. Men fan vilken fin. Fy satan. Det är ju typ bara spegeln och småborstarna som irriterar mig. Än så länge. Vad var det här nu då? 19. Sugi. En kontor då, kanske. Den ser ganska kall ut, den bronzer, hur de brukar kalla det. Kom igen. Contour kallar de det här. Och den här ser ju bättre ut för mig. Som typ en bronzer. Faktiskt, det måste jag säga. Okej. Jag kanske får göra en video med bara grejer från adventskalendrarna. Vad säger ni? Vill ni se det? Lämna en kommentar. Promise. En bleaked highlighter. I en typ mer rosig ton. Ah, jag ska inte röra dem. Helvete vad svårt det är att låta bli. Satan vad fin dock. Verkligen rosen, där ser intens ut. Vad var det för siffra? 20. Då har vi 5 kvar då. Vad är 21 då? Vad är ettan? Det där kanske var 21. Nej. Vi har inget kvar. 23, 22, 24. Nej, det måste ha varit den här då. Det måste vara dags för 22. Där är en liten till penseljävel. Som vi lika bra kan skippa. Jag menar förlåt, vad ska jag använda den här till? Det är lite oklart. Verkligen lite oklart. 22, 23. Men alltså öppnade jag nu perfekt. Här är den till penna av något slag. Det står bara 24. Oh! 24 är ett av deras bästsäljande läppstift vet jag. Älskar den färgen. Alltså sjukt mycket. Och det här är läpparna som matchar till. Oh, den ska vi ha. 22. Nej, det där var 23. 24. Oj. Ah. Liquid lipstick. Yes. Ett rött liquid lipstick. Och om ni inte såg min andra video eller ska göra det sen, så fick jag ett i den andra kalendern. Så jag kommer bara ha kvar en av dem. Jag behöver inte två nästan identiska röda liquid lipstick från samma märke i min kollektion. Är det bara 25 kvar nu? Här ser det ut att vara en palett. Det är därför jag lägger den, jag vill inte att den ska åka ur på golvet. Åh jävlar! Okej. För det första, förpackningen, goals. För det andra, hur jävla fin. Kolla den där. Den ska jag sätta på mitt öga imorgon. Kolla de här tre. Åh jävlar vad fin. Okej! Den här var riktigt bra. För 500-600 spänn. Riktigt bra grejer. Det enda som jag inte tycker om är miniborstarna. Som ni hörde. Och lilla spegeln. Bra blandning av produkter. Lite av allt. Kommer använda det mesta. Det är bara någon produkt som jag vet att jag inte tycker eller som jag inte tycker om. Men jag tror att ni kommer tycka om. Det här var en av de bästa hittills. Det måste jag verkligen ge den. Kul! Speciellt nu när vi tävlar ut den. Så var med och tävla om den. Glöm inte bort att kommentera på båda videorna och följ mig på Instagram, så vet ni. Ha en fantastisk dag nu. Hejdå!